Nei, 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 for helvete! Nei, for helvete! God kväll och välkomna till Jasp Gamer. Det är fan morgon när vi släpper det här. Idag ska vi spela Pippi. Det heter ju fan bara Pippi. Vi ska spela ett till Pippi-spel som det var, heter... Det var kortare in... Kortare... Det heter... Kortare titel än det andra Pippi-spelet. Här står det Astrid Lindgrens Pippi. Mm, men vi kallar det bara för Pippi till den i fram där. Ja. Ja, vi kör igång. Ja, jag orkar inte. Vi pratar allt mer, vi kör bara. Nej. Och det här spelet kör man direkt från skivan. Direkt från skivan! Ja, jag kommer fan ihåg det där. Ahead multimedia. Man kan köra på japanska, vad fan. Ja, jag kommer inte fatta något, men... Nej, jag vet. Och ingen som kommer kolla kommer fatta heller. Men jo, de gör det. Jo, vadå de gör det? Vilka gör det? Konnichiwa och välkomna till Jasp Gamer fan. Nej, vi ska spela på svenska, men vi kan prova japanska sen. Fast jag tror det finns så här sagor och skit. Man trodde att det ändå fanns japanska. Ja, det var det jag tyckte var kul. Jag menar inte att vi skulle spela det, men du bara direkt bara, men nej Simon, vi ska inte göra det nu. Göra det, fan, du ska alltid ha allting på japanska. Vad fan? Ja, men då tar vi svenska i alla fall. Ja, då kör vi på svenska. Ja, det är väl passande. Kolla, nu är det den här skiten igen. Hon går runt och bär på sin jäkla häst. Ja, det som ser jävligt glad ut. Vad fan, är det typ Family Guy eller någonting? Ja, jag fattar inte. Sen ser ju både... Den hästen skulle kunna vara med i Family Guy. Ja, men både hon och hästen ser ju sjukare ut än i det andra spelet. Ja, jag vet. Hon ser helt... Jag hade för mig att de såg mer normala ut här, men nej. Eller jag vet inte, de såg fan jävligt sjuka ut. Igen. Jo, det gjorde de ju, men... Ja. Jag vet inte fasen. Gå på den röda, gröna pilen med. Ja! Huset ser fan pisslitet ut här också. Ja. Det är samma princip, det finns en massa spel som man ska hitta. Jag antar att det är en massa minispel överallt här som det är andra. Tryck på grammofonen, den kommer göra något. Man hör inget av deras instrument. Nej. Vänta, men tryck på dem. Ja, just det. Men jag minns att Annika spelar trombon i... Tryck på Tommy. Precis, den grejen. Fan vad de jammar. Tryck på apan. Han är väl en... spela. Han är en trummis, eller? Ja. Ja! Kolla på han slår ju för fan sönder dem. Men kolla, de pajar ju inte. Hur fan pajar de inte? Vad är det för? Kolla, det ligger en sked där. Den ska ju... Skedarna låter ju som typ symboler när han slår det. Ja, jag vet. Alltså, vad är det för? Jag undrar om hästen gör något. Ja, men vad fan? Benen åkte... Ja, alltså, vad... Gör Pippi också, då. Men va? Men... Ja, men vänta. Spelar hon inte dragspel med fötterna? Eller hon säger att hon kan i alla fall? Okej. Okay. Det är det enda som är från... från böckerna på riktigt. Alltså, var det bara det här i det här? Ja, det är bara... Nej, vänta. Man kan trycka på den. What? Elgitarr! Kolla tavlan då, eller bara locka loss. Kan de andra växterna spela också? Kan borsten spela? Vad fan, vad sjukt! Vad fan! Alltså, det här är fan sjukare än det andra spelet ju. Ja, det här är ju fan helt sinnessjukt. Klicka på något roligt. Men va? Vad? Hur kan det där dansa och göra ljud ifrån sig? Det är typ alla instrumenten ju. Eller vi... Eller nej, det är det inte. Fan vad de rockar. Nej. Men va? Det är ju en synt eller något. Ja, det är det.
Jag gillar att de bara, men vi sätter in 4 växter och alla spelar olika. Ja, nu måste du testa den där också. Ja, den kommer också. Nyårs första så här, chill. Ja, men testa den sista växten där i hörnet också. Ja, vad fan, en dirigent. Men vad fan. Då kan jag inte forma händer med bladet. Nu har vi tryckt på allting, va? Ja. Vi har alla gjort allting här då. Ja. Okay. What? Vi vaggade skålen äta upp och så kom de tillbaka igen. Okej. Okay. Ah! What? Vad i helvete? Vad fan händer? Vad händer? What? What? Vi förstörde spelet. Ja, vi förstörde. What? Satt Pippi där hela tiden? Hon bara lurade där i fåtöljen. Ja. Oh, creepy. Hon har varit här hela tiden. Men what? Hur fan kan hon få påfyllning från lampa? Men... Det här spelet är fan sjukare än det förra. Men vad? Men det är omvänt! Vad fan? Kolla det ansiktet på den bara... What the fuck? Ja, hela fågeln var ju helt fuckad i hjärnan när det hände. Men va? Men... Hur fan kan det vara ett rum bakom spegeln? Vem fan har hittat på det här? Ja, men det... Jag tror att den som hittar på allt det här, han måste ju gått på någonting så att säga. Ja, det är fan han som sitter här. Ja, det är det fan. Man kan verkligen trycka på allting. Har du tryckt på den lilla lådan där? Nej. Jag trodde ett ögonblick att det inte var någonting där. Kläderna. Men what? Den kommer jag fan ihåg. Okej. Men va? Jävlar, vilken liten... Men det var bara ett spel och resten är såna här sjuka klickgrejer. Ah. Du kan gå in här. Okej. Okay. Oh, jädra vad mycket bröte här inne. Varför ligger det typ tandkräm där eller något? What? Men va? Jag fattar ingenting av någonting. Vad var det mot? Va? Det är propeller. Propellerplan, va? Nu kollar vi en bild på Pippi där. Ja, det kommer vara någon med den. Det var det fulaste jag sett. Ja, men va? Det var... Alltså, de som man tror är någonting sjukt, det är inget speciellt. Nej. Men vad fan? Yeah. Det var sängen som ändrades och inte lampan. Men va? Men allt är omvänt. Det är samma som det jäkla gökuret där ute förut. Undrar om det är den här som skriker. Ja. Vilket... Ja, ja. Oh! En kväll kom det 2 luffare till den lilla staden. Ja, det är sagor. De var ute för att se om de kunde hitta något att knycka. De hade aldrig hört talas om Pippi. Ja, han var ju där inne redan. Ja, han var ju i den där jäkla vagnen. Ja, här kan man byta språk. Okej. Okay. Kolla. Ftari ga gotagota sou no mae ni kuruto, mado kara akari ga morete imashita. Sassoku ftari wa ie no yousu o sagutte mimashita. Fattar du allt det eller? Ja, typ. Vad fan, jag vill också kunna språk. Ta engelska sen också för det kan också vara kul. Ja. Esa noche, Pippi se encontraba sentada en el suelo. Contando todas sus monedas de oro. Ja. Oh, oh, oh. Eat the rich fan. vänta, ta tyska nästa gång förresten. Ja. För det fanns väl då? Ja, det... Och tagga. Deutsch. Scheiße! Kommt ihr rein oder bleibt draußen? Wie ihr wollt. Jädra! Okej. Okay. Varför knack? Ska de på dörren? Jag vet inte. Så gör man väl inte när man ska bryta sig in? Nej. Vad finns det mer? Ta norsk. Nej, vänta. Danska. Danska kanske. Tar vi. Är du alene hjemme? Overhovedet ikke. Herr Nilsson är också hjemme.
Robert, vi kom bare for å spørre hva klokken er. Hva faen? Men det var bättre röster på danska. De andra låter som sån här typ... jag vet inte fan. Google Translate nästan. Ja. Isot miehet eivät katunne kelloa. Miten teidät on kasvatettu? Oj. Det där låter typ inte ens som ett språk. Nej. Norsk, oj. Klocka är en liten rund grej som säger tick-tack och går, men aldrig kommer till dörra. Kan dere flere gåter, så bare kom igjen med dem. Men da tar brittisk engelsk, det kanskje låter litt... Ja, og sen tar vi American. Ja, precis. The tramps went out and decided to come back when Pippi and Mr. Nilsson were asleep. What? But they said nothing to Pippi. What are tramps? Alltså, vi ska ju ta... Undrar om det ändrar sig om vi tar... Vänta, ja, men ta amerikanska och så tar vi samma en gång till. Är det den? Ja, måste det vara. Ja. The tramps left and thought that they could come back when both Pippi and Mr. Nilsson were asleep. But they didn't tell Pippi that. Vilken äcklig röst det, det där var. Det där är ju fan typ... Vad är creepy? Den svenska eller finska rösten som läser ja, på engelska. Det där var fan inte lät, riktig... Den lät creepy också. Ja, je veux pas trop demander, mais un merci me ferait vraiment tiquer. Ja, det är bara två språk kvar, så att vi kör dem. Heb je al dat geld gezien? Geld! Men vad var det här för språk? Nederländska. Ja, det är skitweird. Det är någon sån här konstig blandning av en sån språk. Ja. I ladri si sedettero sotto una quercia del giardino, aspettando che Pippi e il signor Nilsson andassero. Signor Nilsson. Fan vad coolt. Infine, anche a Villa Villa Colle si spensero le luci. Oh, ja. Ja. Oh, ja. Är det mycket kvar av den här historien? Ska vi skita i den? Ja, men gå vidare och se vad som händer. Ja, ska vi ta? Vi tar svenska igen. Ja, ta svenska igen. Så får vi se vad som händer. Ja. Det är roligt att man fattar typ vad som händer. Tjuvarna smög sig fram till dörren för att bryta upp den. Okej. Okay. Det roliga är att det var ju fan inte låst förut. Nej. Det är antagligen inte låst nu heller. Kände på handtaget. Dörren är ju öppen, vet jag. Så mycket bättre för oss. Okej. De tände ficklamporna och smög sig in i huset. Okej. Men vad? Är det inte den smala som är den dumma? Kommer inte ihåg. Nej, det är hon sover åt fel håll. Till sin häpnad såg de ingenting annat än ett par fötter. Varför går de här så titta på när de sover? Jävla creepy människor. Det där måste vara flickungen. Och hon sover nog ordentligt. Men vad är den där Nilsson? Ja, men snacka lite högre precis vid hennes huvud. Herr Nilsson, om jag får be. Herr Nilsson ligger i den lilla gröna docksängen. Okej. Okay. Va? Alltså, vad är det? No! Du, herr Nilsson är en apa. Ofta att de inte drar nu när hon är vaken, eller? Nu funkar det fan lampknappen. Ja, vad trodde du att han var? En gräsklippningsmaskin? Okej. Okay. Är inte din mamma eller pappa hemma? Nej, de är borta. Långt borta. Okej. Okay. Lilla flickan, kom fram. Vi vill prata med dig.
Nej, jag sover i sängen. Varför reagerar hon inte annorlunda på att det är två främmande människor i hennes hus? Men jag tror att hon vet att de är tjuvar. Ja, hon kanske har lite koll på... Vad har du till exempel alla guldpengarna? De ligger i kappsäcken på skåpet där borta. Jag hoppas att du inte har något emot att vi tar dem. Nej, jag kommer ihåg det här från Pippi. Alltså. Och jag hoppas att ni inte har något emot att jag tar tillbaks dem. What? Oj, nu blir hon arg. Ja. Sluta skämta nu. Skämta mig hit och skämta mig dit. Oj. Ja, det där kommer jag ihåg. Hon kastar upp dem. Ja. Snälla du. Vi menar inget illa. Nej. Vi var bara så hungriga. Och vi har inga pengar. Kul att hans mustasch rör sig när han pratar där. Ja. Just som tjuvarna skulle ge sig av kom Pippi springande. Okej. Okay. Vänta! Här får ni varsin guldpeng så ni kan köpa något att äta. Alltså att de har tagit en hel lång scen från liksom... Pippi? Ja, bara lagt in. Jag undrar om inte de var flera såna här. Jaha. Såna här grejer fanns det inte i det andra spelet. Nej. Man har ju bara massa minispel. Tack. Det är lite mer avancerat för det här. Pippi stängde dörren till Villa Villekulla. Hon tittade upp mot stjärnhimlen genom fönstret och suckade. Okej. Okay. Ja, det var slut. Det var slut. Ja, det var fan långt. Ja. Jädra. Vänta, vad var det vi tryckte på så vi inte råkade trycka på den igen? Boken. Ja, tryck inte på den igen då. Fan. Men det var någon som låg och sov där. Hur fan? Precis i det hörnet där. Ja, okay, det är ett spel. Ja, det är klart. Pussel! Vill du göra det? Ja! Går inte ens på tid. Nej, det är bara ingen challenge. Ingen challenge det här. Ja, så vi ser. Just det, musen är dålig. Ja, det märker jag. Vänta, det blir... Det här. Men vad fan, kolla den här delen. Ja. What? Fan, mardrömsmaterial. Hjälp! Kolla smilet. Får fan äta upp någon alltså. Jävlar vad creepy. Okej. Okay. Vad fan vad sjuk alltså. Kolla smilet där. Ja. Och den bara. Vad fan. Vad fan. Det här tror jag är ett spel. Nej det var det inte. Nej. Vad fan. Kolla det är ju. Det är en skitstor grej och det blir typ inget kul. Ja, det är de små grejerna som är. Det är också som i förra Pippi-spelet. Det som man tror är spel är inte spel och tvärtom. Ja. Fattar inte. Och det är fan ett spel. Nej, inte det där då. Men var det pannkaks-grejset? Ja, det är pannkaks-spelet vi vill spela ju. Ja, det är ju det enda jag kommer ihåg från. Det där! Kör du då! Ja, jag kör. Det där! Pannkakor! Jag tar bort musen så ser du. Men fan, nej! Jag sprang bort dit! Oh no! Ja, just det. Så käkar hästen upp fan, den när du failar. Det är 20 stycken. Okay, så man måste, men man får inte springa bort till dem. Man måste tajma det så jävla bra. Oh. Hur många kan du ha samtidigt på fatet då? Jag kommer inte ihåg, det finns en gräns. Men så här. Hon fortsätter ju göra medan jag är där, så jag måste ju vara försiktig. Ja, men hon verkade ju pausa när du kom dit. Ja, men hon, om hon hinner göra en innan så... Ja, du menar så, ja. Ja. Och så här, kastar hon den längst bort så är det fan skit som hinna. Det är lite nerve-wracking alltså. Ja, jag har fått alla 20, men... Fan! Oh no! Jag ser no! Det är fan... Men... Jag tryckte dit då! Ja. Jäkla häst! Fan. Lilla gubben my ass.
Alltså hon kommer kasta ännu. Ja. Jag kommer inte ihåg vad som är gränsen. Oh no! Fem är gränsen. Ja, då förlorar man alla. Fan. Men hade du fem stycken nu eller var det den femte som trillade? Det var den femte som trillade så man får bara fyra, ha fyra. Mm. Nu vet jag i alla fall. De faller fan snabbare nu. Ja, och mjölken börjar ta slut. Eller smeten. Det är smeten. Eller det börjar ta slut. Alltså jag måste ju gå och lämna dem, men hon kommer hinna släppa en. Ja. Så, nu. Hon kommer släppa en. Fan också. Hur fan klarar jag det här? Jag har fått alla. Ja, för den ska väl bli lika hög som tillbringar. Ja, den ska gå ända upp. Ja. Jag har för mig det 20 eller någonting. Nej, kommer men inte du sluta. Klara. Det känns inte som att det här kommer gå. Du kör om det så. Ja, du får köra en gång. Ja, ja. Nu vet vi i alla fall att det är fyra som högst. Så behöver inte... Nu hann jag. Nu hann du, ja. Då pausar de. Men jäklar vad du... Ja... Ser du vad snabbt det går nu? Alltså. Ja. Okej, men det där var den sista. Ja. Hon står fortfarande och steker, men... Ja, hon fattar inte att det är slut. Nej. Okej. Okay. Han var ändå glad. Ögonbrynen, va? Du kommer hem och smakar på mina pannkakor. Jag vill du komma hem och smaka på mina pannkakor? Nej. Kör. Nej. Är det bara en tangent alltså? Ja, eller du kan trycka på båda. Fan vad weird ändå. Det spelar ingen roll. Ja! Där tajmar jag, yes. Där skulle du nästan tajmat eftersom det var vid bordet. Ja, jag borde gjort det. Trycker jag på någon knapp när jag kommer till bordet eller så jag bara springer till bordet? Nej, så fort bordet. Du kommer dit, så att, kommer du för nära där, då blir det ju oavsett... Ja, du måste springa till bordet nu för att du har för många. Jag får förlora en då. No, no, don't do it! Ja, nice. Ja, men det är början fortfarande så hon gör inte så snabbt. Nej, det blir svårare hela tiden antar jag. Nu går det faktiskt lite fortare. Ja. Shit! Okay. När hon kastar den som är nära bordet så låter han bara fortsätta springa till bordet. Ja. Nu. Jag var lite för tidig först kände jag. Ja. Ja, jag måste springa. Och det här, men vad fan var det där? Jäkla douche move hon gjorde eller? Här är Nilsson, ta alla pannkakor. Ja, fan. Men jag är nära. Men spring! Nej! Nej! Men. När han börjar springa, då får man inte trycka, för då han springer fan automatiskt dit och då vänder han tillbaka till bordet. Och kommer man till bordet så ställer han sig där, fast han inte har några. Jag tar den direkt nu bara. Ja, gör det. Ja. Du måste. Mm. Men jag tror inte jag kommer klara det heller. Det är fan sjukt nu. Kan du kasta den nära? Det där var den sista. Var det sista? Ja, det var den sista. Fan, jag klarar inte. Nej. Det är typ två eller tre stycken till. Ja. Fan. Ja, du missade tre tror jag. Ja. Oj, han var gladare än... Ja, oj, vad glad han var. Men vi ska ha alla. vi ska ha alla. Tänk vad glad han kommer bli om vi får alla. Kommer vi sprängas av glädje. Alltså kolla, han hinner precis bort dit. Och det var så här... Det var inte mitt val att springa, utan det var precis när han började springa. Mm. Nu... Ja, perfekt. Men Du kom ungefär likadant som jag sist. Ja, jag tappade fem. Mm. Eller missade jag en sjätte? Jag vet inte. Hade jag sprungit där, då hade jag faktiskt kunnat klara det. Så att du kan klara det nu. Okej. Okay. No pressure. Fan. Nej, precis. Ingen press. Fan, det är därför vi spelar det här spelet. För pannkakspelet. Ja, det är ju det här som... Det är det man kommer ihåg mest. Så här, hästen säger... Mm. Fast jag minns att det var stressande. Och det var fan en sån här grej som man nästan drömmer om. Att typ bara... Fan, jag tappade en pannkaka och så kommer hästjäveln. Ja. Nästa pannkaka måste du springa vid. Ja. Men det är fortfarande ganska långsamt så du hinner nog. Så, spring som fan. Sluta! Sluta! Nej! Nej! Fan! Jag hatar henne. Ja. Jag hatar Pippi. Och jag hatar hästen också. Nu måste du springa också till bordet. Sluta! Nej! Vad fan gör hon? Det där är fan inte schysst. Nej, vad fan? Hon är ju ett as.
Hon gör det ju med flit. Ja, men ser du inte hennes ondskefulla smile? Ja, hennes, också, det är eller? Så jävla smug liksom. Ja. Ta den här då, den jävla apa. Ja, precis, den jävla apa. Nu måste jag gå på den sista sen. Ja. Och ja, men vad fan? Kastar hon den åt helvete. Och nu kommer hon kasta. Ja. Jag kan inte göra någonting. Ja, men fick jag inte ens springa fram här? Jo, du kommer springa fram. Jo, nu kommer jag fram här. Ja. Men nu är det slut igen. Och den här glada jävla melodin också. Ja. Jag tar puddingpaus tror jag. Ja, hämta till mig också. Jag gör det. Nu jävlar. Hon är så jävla frustrerad. Ja. Och så här, den första pannkakan nu, som är skitnära och långsam, den kastade hon fan nära. Jag vågar inte. Kom igen. Ja, hur går det? Jag mår fan inte bra. Jag är fan... Psykiskt dåligt mår du nu. Ja. Ja, det blir ju lätt så. Nej, men vad... Alltså, efter den här så tar vi en puddingpaus innan vi fortsätter. För att nu jag failat, jag har redan failat. Ja. Fan. Men vi ska klara det. Ja. Nej, nu missar du till och med... Ja, nu missar jag ju de simpla. Ja, men det, så blir det ju. Ja, så blir det när man fuckad. Ja, vi har tappat det nu lite, tror jag. Ja, jag tror bara det är 4 kvar faktiskt. Så jag måste inte lämna nu. Nej, det måste du inte. Det var bara 3 kvar till mig. Åh, missa inte den. Men du kommer inte upp ja, i... Nej, alltså man får inte missa en enda. Nej. Ja... Nu låter vi det här stå här och så käkar vi chokladpudding och sen är det din tur att försöka. Ja. Jag tänkte så här att fan jag vill vara den som klarar det och så försöker jag nu och nu vill jag inte det längre. Nu vill jag att du ska klara det så jag slipper köra skiten för att jag blir bara stressad. Tagga. Tagga. Hoppas det smakar något också. Jag har inte provat den här förut. Jag har ingen aning. Itadakimasu. Ja, det ser ju nice ut i alla fall. Ja, det. Tagga. Ja, det här är fan en bra belöning för att vi får sitta med den här skiten. Ja, fan vad gott. Åh, ser ni där? Massa bröte. Gör den här delen unedited. Ja, det här kan man bara låta rulla på. Mm. Det är så här viewer engagement, hur det går ner. Fan vad det dippar i mitten. Jädra vad nice. Eller så är det en spike precis i mitten. Ja, precis. Det kommer in massa sådana här food lovers och sånt mitt i. Ja. Taggar de äter. Folk ser om den biten också. Ja. Det var fan, jag tyckte nu har jag nästan vant mig mer vid. Nu tycker jag det är svingött helt plötsligt. Det var inte så överdrivet sött heller. Nej. Det är liksom... Den är fan perfekt. Väldigt lagom och... Mm. Ja. Nej, så jag fan köpa igen. Det är synd att man bara fick 2 stycken då. Ja. Jag tycker att det är en till direkt nu. Jag tycker att den här förtjänar en like. Så likea den här videon. Precis. Like for Valsoja. Fan vad gött det var, eller? Ja. Fan, jag vill ha mer. Vi tar bilen till Skövde sen. Fy fan vad gött. Taggar av! Ja, det här är fan. Alltså, du kan säkert ha sån där sojagrädde, typ spraygrädde som du brukar ha. Man kan säkert sätta lite på det här. Åh, nej, prata inte. Fy fan vad gött. Det lär ju vara svingott. Åh. Köp. Du vänder den upp och ner så här och ställer den på en tallrik och så sätter du lite grann på. Men jädrar, eller? Så jävla gott. Varför gjorde du inte det nu för? Jag vet inte. Vad fan? Det här får 20 av 20 pannkakor. 20 av 20. Nu ska vi se om Hoff också får 20 av 20 pannkakor. Nu ska Hoff få 20 pannkakor. Men nu är jag fan laddad. Nu känns det jävligt mycket bättre. Ja. Okej, du kan ju fortsätta äta klart så försöker jag igen. Jag käkar klart. Ja, du har det.
Okej. Nej, jag håller på. Ja, du håller på. Adam, får jag lämna direkt? Fan. Ja, du gör det. Man måste göra det. För att hon kommer kasta tre stycken longshots liksom. Okej. Nu jäklar. Nu är jag fokuserad. Hon kastar en pannkaka skit långt bort och bara så här, home run. Vad fan. Jag trodde inte jag skulle få den. Jag klantar mig på två sådana. Kommer jag ta en nära då? Ja, nu. Ja, perfekt. Tacka. Ja, ta den och så. Sluta! Ja! Okej. Okay. Chokladpudding, chokladpudding. Den får du springa på, ja. Spring! Ja! Ja! Kom igen då! Det är inte mycket kvar. Spring på den också. Kunna. Nej! Varför? Vad fan? Nu går det inte. Hästjävel. Nu går det inte. Alltså jag trodde inte hon... Nej! Men vad... Hur snabbt kastar hon inte där? Du får springa på den. Eller du måste inte springa längre. För nu kan du fånga alla som är kvar. Ja. På en tallrik. Så nu, spring inte nu. Hon skulle inte ha kastat den. Nej. Så jävla fult. Vad fan är det här? Det är omöjligt då. Ja, alltså hur fan... Nu kan du springa, det var slut nu. Fan, alltså, vi hade inte ens behövt springa på den. Fan. Men det var en kvar bara. En! Det roliga är att så här, jag kommer köra nu, men jag kommer inte få lika bra. Alltså, vi kommer fan behöva te också. Jag kommer behöva te. Men jäklar, det var det närmsta vi har kommit i alla fall. Ja, det var det. En pannkaka failade ju på. Och det var fan hennes fel. Det var hennes. Men vad gör hon? Men vad fan? Ja, du kan lika gärna börja om nu. Oj. Du stängde av hela spelet. Vad fan? Ofta Escape stänger av hela spelet. Hela spelet. Vad fan? Så, okay. Och så man kastas bara rätt in i det. Ta bort musen. Bort med den. Och så... Nej men... Det går fan snabbare ju än att köra. Ja. För det finns ju inget sätt att börja. Nej, det här jag antar att det finns ingen knapp att gå ut i menyn, verkar det inte som. Men så jäkla sjukt ändå ju. Men hur fan kan jag missa dem? Jag vet hur kan inte. Jag vara så jävla dålig? Jag vet inte. Tänk på chokladpuddingen. Ja. Känn chokladpuddingen. Känn chokladpuddingens kraft. Energi och kraft flöda genom din kropp. Känn hur den ligger i din magsäck. Jag kommer inte vilja ha pannkakor igen, alltså bara för det här. Nu måste jag springa på nästa. Ja, det måste du. Åh, ja, den är nära. Den är nära, tagga, hon är snäll. Tagga. Nu? Ja, nej. Du kastar fan inte nu. Men hon gjorde inte det förrän i slutet när jag körde. Det var ju då det failade ju. Ja. Hon var ju ganska schysst innan. Några gånger mot dig så var hon schysstare än jag trodde hon skulle vara, typ. Mm. Nu får du nog ta ett val. Fan, jag hann... Nej. Jo, det gick. Ja, hon är inte så snabb än, men ibland så överraskar hon fan och kör en dubbel liksom. Mm. Bara, jag gassar två pankar. Hur fan kan hon steka så fort? Jag vet inte. Vad fan har hon för jävla värme på den där? Om jag har lagt in en sån här fusion-sol typ. Det går fan undan. Nu får jag springa på den här. Nu måste du springa. Kom igen! Ja, tack och lov. Men jag slår vad om att i slutet sen så kommer hon kasta en precis när du har sprungit i bordet. Ja, hon kommer göra det. Ja. Det är ju omöjligt det här spelet. Ja, nu får hon gå. Ja, det måste jag. Ja, okej. Okay. Åh, tack och lov. Ja, jädra, nu går det fort. Tackar. Ja, nu går det fan fort. Och vi har bara kommit strax över hälften liksom. Ja. Vem fan kom på den här svårighetsnivån? Jag vet inte. Nu ska du ta det nu kanske? Nej. Ja, jo, jag måste. Nej, fan. Nej. Jag trodde hon skulle. Jag trodde på att hon skulle göra det, men nej. Kom igen då, snälla. Nu springer jag. För att nu behöver jag inte springa. Nej. Oavsett vad jag gör, nu kan jag ta alla pannkakorna. Kom igen, du kan klara det. Fånga alla bara. En. Det är bara en kvar. Det är bara en kvar. Ja! Klarar du det? Jag klarar det! Tagga! In your face, Pippi!
Det var väl soja chokladpudding. Ja, det var det. Ja. Det här avsnittet sponsrade var soja chokladpudding. Tacka. Kan man säga så? Man får inte säga så, va? Nej. Ja, vi klarar det. Ja. Fuck you. Så. Elefant. Jag tänkte det. Elefant. Jävlar, alla skåpen öppnades. Jag visste att det skulle vara. Memory, va? Det här är memory. Det här är, jag kommer också, jag kommer ihåg det. Vill du köra eller ska jag? Jag kan köra. Jag tycker inte memory är så kul. Nej, ibland kan det vara roligt. Ja, oh, jag kommer ihåg den tunen. Ja, fan, jag kommer ihåg den. Ja. Ja, oh, där borta. Ja, yes. Jävlar. Nu. I'm on a roll, man. Keps. Keps och en mössa. Ja. Oh. Alltså, vad fan, ofta att de sista var bara bredvid. Ja, det var fan bredvid varandra allihop. Så, ja. Ja, ja. Jag kan köra en gång. Ja. Sa att du inte gillar sånt. Nej, men det gör jag inte heller. Ja. Två olika jyckar. Och vad var det? Det var någonstans där uppe, va? Fan. Någonstans där uppe. Där och där. Och du kan inte... Där är Annika. Mm. Vart var han? Jag vet inte. Där var en borste. Tandborsten, ja. Penna, det var nog där, va? Ja. Ja. Keps och mössa. Tjuvar. Ja, och så är det, ja. Vi behöver inte köra mer. Det här rummet kommer jag ihåg, vinden. Jäklar vad jag kommer ihåg det. Jag tror det är någonting i skattkistan, tror jag. Ja, det är det säkert. Där är fan en till historia. Nej. Don't do it. Det måste vara något med den. Men va? Det kommer komma olika fan. Grejer. Nej, det är tydligen bara samma. Men vad fan? Ja, den kommer flyga iväg. Alltså, palla! Jag blir fan arg, typ. Ja, den blir glad också. Men... I början så är det kul, och sen så blir man bara... Ja, för att det är så random och så meningslöst. Men det, så här, de roligaste har varit också. Det känns som att vi har tagit det i den ordning de kom på det. Och... Mm. Det här var det sista rummet de kom på. Ja. Men... Alltså... Nej... Det första rummet var bäst. Första rummet var bäst. Vilket ljud. Ja. Men va? Var fan kom strålkastaren ifrån? Ja, den kom ju fan... Från ingenstans. Okej, okay, nu tar vi spelet här. Det är fan inget spel. Det var ingen... Jag trodde det var ett spel, men jag fick för mig det. Finns det verkligen? De här måste vara. Lådorna då, ja. Men va? Det är spel. Nu laddar det någonting. Okej, ska vi klä på Ska klä ut henne. Vill du göra det? Eller? Ja. Ja. Den här ser fan tantig ut. Den tar jag. Det är en gammal tant. Mm, en gammal tant. Det är fan en... fluga. Jag visste inte riktigt vad du var ute efter. Vad fan? Cowboy boots finns det fan. Ja, fan. Hur ser de ut? Okay. Passar ju bra. Det ser ut som sån där Converse. Ja, det är fan Converse. Ja. De är fan förkylda. Ja. Det är hennes vanliga skor ser ut som. Sån där konstiga. Ja, det är hennes vanliga skor. Ja. Okej. Okay. Ja, jag tar de fula tofflorna då. Jag minns vad som händer när man tar spöket. Du får göra det sen. Okej. Okay. Men... Vad fan är svärd? Ja. Ja, hon bara ditchar här, Nilsa. Ja, nu blir hon fan rätt badass. Ja, väl... fan en lasso. Lite weird. Okej. Okay. De där blommorna borde vara ett skägg. Okay, what? Nu har de både flugor och bin. Vad fan, är det en kedja? Ja. En kätting. Men det är för att hon kan vara ett spöke. Ja, jag tänkte på något helt annat när jag såg en kedja. Men ja, visst. Vad tänkte du på? You don't wanna know, man. Han skulle testa spöket, sa du. För de gör en sån här... Det var det fulaste. Ja, det är så jävla ovärt.
Vi går ut och ser om det är något. Eller ska vi ta den där jävla sagan? Får du göra det, antar jag. Pippi hade nyss träffat sina nya vänner, Tommy och Annika. Och de hade följt med Pippi in i köket för att äta pannkakor. Tänker jag göra den här roligare? Ja. Vad kan vara ett roligt språk? Alltså, danska, franska, italienska eller så här holländska. Typ. Ja. Eller ta den sjuka jävla engelska rösten. Amerikanska, engelska var den sjuka, va? Ja. Fast jag gillade inte den. Nej, inte jag heller. Pippi began to make the batter. The batter! Tommy and Annika watched Annika. Fascination. Alltså, det är så... amerikanska engelska. Det är fan bruten engelska. Helvete. Jag gillar inte amerikanska engelska. Nej, den tar vi inte. Jag blir fan arg. Jag provar en brittisk. Brittisk engelska var ju fan riktig. Ja. Jag provar den här igen för att... Pippi began by mixing the batter. The batter. Tommy and Annika looked on curiously. Mixing the batter. Vad gör... Vad? Jag vill fan inte äta de pannkakorna sen. Det kommer fan vara hår i det. Hur fan, hon står ju där med sitt jäkla hår rakt över där. Ja, hon tar ju det där ägget sen. Nej, gör inte. Don't do it. Det fanns nog i det också. You'll see it will grow like mad. Alltså hennes näsa är ju jävligt weird också. Ja. Hon har ju bara liksom näsborrarna så här och sen har hon inget näsben. Nej, hon har fan inget. Det är fan inget näsben. Well, it's really. In Brazil, everyone actually goes around with egg in their hair, but they don't have any bald-headed men there either. Hon låter yngre på det här språket. Det verkar vara någon yngre röstskådespelare. Ja. Röstskådespelerska. Men va? Det här kommer vara sjukt. Uff. Alltså. Ja, ofta att han får hår när han är skallig. Skulle jag börja prova då? Ja, du kan ta lite ägggula. Ja. Dansk. Kanske? Ja, ta dansk. Ta nästa. Det siger du ikke. Han blev pelskaldet, og når han viste sig ude på gaden, blev der sådan et pelskaldet, at politiet måtte rykke ud. Måtte jeg rykke ud? Okay. Hå jo. Okay. Nej, det ljuder. Pippi piskede, så det sprøjtede på væggen. Pippi piskede, så det sprøjter på væggen. Pippi piskede, så det sprøjtede på væggen. Pippi piskede, så det sprøjtede på væggen. Pippi piskede, så det sprøjtede på væggen. Okay, ja. Okay, ja, vi fortsætter. Piske. Bagefter hældte hun dejen op i stegepanden. Stegepanden. De kalder det degen også. Hun hældte jo allting i... På en gång. Det blir fan bara en pannkaka. Det är bara en. Men hon har piskat den. Ja. Så alltså kanske inte på fick. Ja, resten sprutar på väggen. Ja, hon fick ju bara till en, ja. Man piskar inte. Spis nu innan blir kall. Spis nu. Just det, ät nu innan det blir kall. Spis. Men det var ju bara en. De låg där samtidigt också, hur fan, de är jävligt stora, de är fan större än deras ansikte. Ja, men hur kan de lägga två individuella på varann utan att det går ihop och blir en? Och det är kvar i den också, vad fan? Jag fattar inget. Åh, jordgubbsylt! Hon fick fan inget. Hon fick ju inget, nej. Det här är den bästa pannkaka jag någonsin har smakt. Är det drottningsylt? Det är ju bara en jordgubbe på. Ja, men drottningsylt är god. Ja, du menar att du gillar det? Ja. Hon har fan socker på. Hon har fan en hel hög. Ja, jädra vad hon har ballat ur.
Hon kommer fan dra allt det där. Hon blir diabetes direkt. Ja, det var fan redan slut. Det var slut. Vilken kort story. Ja, vilken tur. Ja, men piskerus under på vägen. Varför kommer det någonting där? Jag försökte gå ner. Ja, vi vill ju bara komma ner härifrån. Ja, så. Piskerus. Så det sprudde på vägen. Nej, för helvete. Nej, för helvete. Pipi piskade, sprudde på vägen. Sprudde piske, sprudde på vägen. Alltså det här verkar ju det här verkar båda vara i huset det här spelet. Men det är fan klart det finns. Ja, för kolla, vi kan inte ta vägen någonstans. Nej. Det var ju annorlunda med andra spelet, det kunde man vara i stan och massa grejer. Om man trycker på boken så tror jag båda historierna kommer. Det kanske är en till. I utkanten. Jaha, det är fan, man skulle börja här. Jaha. Låt ett hus i en förfärg. Vi tog det här sist som vi skulle börja med. Oj! I haven vid sidan av. Det är Tommy Annikas hus. Ja. Och vi kan väl inte få gå dit då? Det är ju bara i storyn. Ja, jag vet. Det finns fan en bild här. Okej. Hallå! Men varför? Ska vi fortsätta på danska? De lejede pent med hinanden ude i haven. Men selvom de havde det morsomt sammen, ønskede de sommetider, at de havde en legekammerat. Ta tyska också, det är ju ganska aggressivt språk. Sie standen oft am Zaun und guckten sehnsüchtig zur Villa Kunterbunt hinüber. Zu dumm, dass niemand in dieses Haus zieht. Ja, jemand sollte dort einziehen. Hur låt? Det lät som att berättaren bara förställde sin röst. Alltså så här, munnen börjar röra på sig så här va? Och sen kom det, precis. Vad fasen. Nej, vi tar den nu. Op en dag zagen ze iets heel vreemds. Tommy, kijk! Tommy, kijken! Tommy, kijk! Er staat een paard op de voorkant van het huis. Plotseling stapte er een meisje het huis uit. Haar haar had de kleur van een wortel. En het was gevlochten in twee stijve vlechten die recht opzij van haar hoofd afstonden. Haar haar. Haar haar, hennes hoor. Jag vill inte se mer. Ett aardappeltje. Jag tänker ta japanska nu. Vi ska höra hur de pratar. Onnanoko wa kawatta. た青い服を着て自分の足の2倍もある靴を履いていました。アニカ、ご覧。肩には小さな猿が乗ってるよ。 Vad fan var det för röst? Vad fan? Det var Tommy. Tommy och Annika var hontoniびっくりしました. Fan vad sjuka de ser ut nu. こんにちは. あんたたちなんて名前? Hur långt är det här? トミーだよ、僕は. 私はアニカ. Hans röst är så jävla sjuk. Den är jättekonstig. 私はピッピで. この猿はニルソンしよ. Okej. Okay. Vad? Nu hänger han bak där. それはね、台所に置くと邪魔になるだけだろうし. それにこの馬は客間にいるのは好きじゃないのよ. Tar han slut? Det här kan jag ta slut nu. Ja, jag har ledsnat för länge sedan. こっちで住んでるの? 違うわよ. Vad har hänt med hennes ansikte? De ser fan olika ut varje gång. Ja. Kokoni otosan ya okasan. Många som kommer att förstå det här som tittar så. Ja, ja, men det kommer de. Jag orkar inte längre. Nej, jag vill bara höra hans röst. Mm.
Måste föra honom igen. Hittori mo inai no. Watashi no okaasan wa tengoku ni iru tenshi da shi. Otousan wa minami no shima no ousama yo. Okej. Det är hennes föräldrar. Ja. Ja.誰が話すなか。なさい。っていうの?私が自分で言うのよ。まやだ。最初は僕優しく言うの。でも私が言うことを聞かないと。もう一瞬。真剣に言うの。それでも聞かなきゃ。そのときにはひどい目に合わせるの。ね、取るスルート。ところで中に入らない?馬をちょっと担いで下へ下ろすわね。 Där var han. Okej. Okay. Ja. Vad ska vi avsluta med? Ta Satana Perkele där. Ja, vi tar Satana Perkele. Det måste vara slut någon gång. Kyllä voi. Kyllä. Olen nimittäin maailman vahvin tyttö. Kyllä. Jag tror hon bara ska lyfta bort hästen så att de kan komma in och sen är det klart typ. Jag hoppas det. Tästä tulee vielä hauska päivä. Niin tulee. Tom ja Annika olivat vihdoinkin löytäneet itselleen leikkitoverin. Okei. Okay. Jaha. Ja. Ja. Tack och lov. Men det var fan det här spelet. Ja, det var det. Ja. Ja, alltså det var jävligt mycket sjukare. Det kändes mer avancerat, men det var fan kortare. Det var inte alls lika mycket som hände. Ja, Pippi piska så det spruta. Det var fan det. Hon piskade pannkaksmeten. Gjorde hon. Ja, men, alltså jag vet inte om det finns fler Pippi-spel, men om det är någon som känner till något som inte har spelat än så kan ni ju tipsa om det i kommentarerna. Nu ska vi gå och piska så det sprutar. Vi ska piska. Glöm inte att likea och subscriba och kommentera och trycka på klockan och köpa och så, merch i våran. Ja, gå in i våran shop och köp en tröja där min feja är på. Ja. Bland annat. Bland annat. Eller något annat skojigt. Ja, eller så kan ni köpa något annat. Och så kan ni följa oss på våra socials. Instagram, Fejan. Facebook, TikTok. Discord har vi ju. Discord där kan ni hänga med och köta skit på dagarna. Ja. Ja. Det var väl det kanske. Det var fan det. Nu går vi och fiskar.